I'm Em, and this is Em Läser, which is Swedish for Em Reads. First of all, I've been absent from BookTube for a month! I had some videos that I was planning to be making, but then I started working again, and I didn't really feel like I had time to film, and things were just inconvenient, so apologies for that. And now on to some more apologies, because this video is going to be entirely in Swedish. Why is that, you may ask? Well, the trailer for the movie that is based on this awesome Swedish book just dropped. And this series is one of my favorite series of all time, so I'm going to react to said trailer. And since the trailer is in Swedish, I'm going to react to it in Swedish. That's just how things are gonna be. Så ja, hej! Det här är första gången jag pratar svenska på den här kanalen. Det blir spännande. Om du typ har bott under en sten eller något de senaste åren så är Engelsfors-trilogin en väldigt populär svensk bokserie. Första boken, Cirkeln, kom ut 2012. Jag kommer vara lite hipster nu och säga att jag läste den faktiskt innan den blev jättestor. Min låtsasmamma rekommenderade den till mig för den började få lite hype. Och jag läste den och jag älskade den direkt. Det är som sagt en trilogi och den består av tre böcker. Cirkeln, Eld och Nyckeln, som jag inte har här, men jag kommer lägga in en bild på den här som ni kan se. Som jag har läst dock. Jag läste den så fort den kom ut. Sen så finns det även ett seriealbum som heter Berättelser från Engelsfors. Som jag pratade lite om i The Social Media Book Tag. Och det är en samling av korta noveller som utspelar sig i Engelsfors-universumet. Men det är ingenting som är jätteviktigt för storyn. Men ändå awesome om man gillar den här serien, vilket jag gör väldigt mycket. Den här trilogin är skriven av två författare, Sara Bergmark Elfgren och Mats Strandberg. Jag har haft turen att träffa de här två fantastiska människorna totalt 4 gånger. 4! Och de har varit jättetrevliga varje gång. Och de är så fantastiska människor, de skriver jättebra och de är supertrevliga och jag älskar dem så mycket. Okej, nu babblar jag bara random saker om serien. Över till trailern. Den här trailern har visats innan Mockingjay Part 1 och jag gick på midnattspremiären av Mockingjay Part 1, så jag har sett trailern en gång. Men keep in mind att det var vid midnatt och jag var jättehypad över Mockingjay och jag hade jobbat hela dagen så jag var jättetrött. Så jag behöver definitivt se den igen. Ah, det här är så spännande, jag har väntat så länge på det här. Vad är magi? Åh, är det Minou? Magi är ledande. Vanessa, oh my god. En del av naturen. Vänta, vilka? Där är Minou! Åh, det är Max! Åh, Elias är så vacker, jag dör! Så stark att han måste ut. Ville! Vare sig vi vill eller inte. Det här är en så creepy vibe, jag var inte beredd på det. Är det slut? Efter den bästsäljande boken. What? Du får inte berätta om det här för någon. Ingen risk. Du inte blir inspärrad. Linnea! Det finns en ondska som försöker ta sig in här. Demonerna. Jag kan inte fatta det här på riktigt. Adriana! Oh my god. Det är de enda som kan stoppa dem. Oh my... Oh god, jag var inte beredd... Ida! Som blir övertagen av Matilda! Alltså... 18 februari! Kan det bli 18 februari nu? Oh my gosh, jag måste se om den här trailern. Det händer så mycket på en gång! Och liksom... Max! Allt! Jag dör! Okej, jag måste se den en gång till, en gång till! Okej, så... Vanessa och en av hennes kompisar, hon är mörkhyad. Jag är jätteglad att de behöll att hon är mörkhyad. Det är liksom viktigt med representation. Och åh, jag blir så glad. De är så fina. Jag dör. Okej, så vi har Anna-Karin i en hönsgård. Liksom... Vem är det här? Vem är det här? Vem är det? Är det Ville? Men var det inte Ville mörkhårig? Är det Jonte? Jag brydde mig alltid om Jonte av någon anledning. Jag vet inte riktigt varför jag bara gjorde det. Vem är det? Who is this guy? Vem är det? Vilka är det här? Nej, vänta! Är det Rebecca och Gustav? Oh my god, jag har glömt Gustav! Det kan vara Gustav innan. Oh my god, jag har så mycket känslor, ni förstår inte. Seriöst. Men really, vilka är det? Jag har svårt att se vilka det är. Minou i skolan. Där är Max! Det måste vara Max! För okej, okay, vi ser Minou i klassrummet. Man ser att det är ett klassrum för det sitter andra på bänkar. Och sen så bara, är det en kille där som är ung? Det måste vara Max! Jag brydde mig om Max väldigt mycket, okej? Okay? Nu måste vi gå tillbaka här. Han är jättesöt! Jag dör! Åh, Max! Och deras sexual tension, jag dör. Alltså, Elias! Titta vilken baby Elias är! Jag älskar!
Okej, där var Ville. Okej, han var Mercury. Never mind. Är det nu slut här? Alltså, Ida är spot on. Jag trodde Ida skulle vara brunett i filmen, men hon ser ut att vara blond här. För jag antar att det är Ida, för hon ser verkligen ut som Ida. Och hon är verkligen Ida. Jag är imponerad. Värsta epic-skiten. Yeah! Och vi ser kistan. De är hemma hos Adriana. Och liksom... Monstrens bok! Shit, det här glömde jag. Titta på den. Den är så cool. Och här är Vanessas föräldrar. Eller hennes mamma och duschkillen vars namn jag verkligen inte kommer ihåg just nu. Men han ser verkligen ut att vara perfekt för rollen. Alltså, jag vill inte vara taskig på skådisen. Men de ser verkligen ut. Alltså, alla karaktärerna, de är verkligen karaktärerna. De ser ut att vara det. Jag får ha så höga förväntningar på den här filmen nu, känner jag. Men det kommer bli så bra! Ingen risk. Du blir inspärrad. Alltså, Linnea. Jag var så besviken på Linnea när de releasade en bild på alla. För hon såg mer ut så som världen ser på folk som är emo. Snarare än Gothic Lolita, vilket hon är den stilen hon egentligen har. Men hon verkar så mycket mer som i boken i trailern. Så jag är nöjd. Jag är nöjd med Linnea nu. Deras mål är att förinta allt levande. Adriana är så cool! Alltså, jag måste hela tiden pausa för att liksom kolla på dem. Men de ser ändå så spot on ut! Jag kan inte fatta det här händer på riktigt! Okej. Fucking Rebecca som gör telekinesis grejer. Det är jättekult. Jag vet inte om vi fick se något sånt i boken. Men det är i alla fall jättekult att vi faktiskt får se det nu. Och jag bara blir så glad. Åh, Linnea! Sweet babe! Titta vad ledsen hon är! Och jag vet varför hon är ledsen och jag gråter över den här serien! Åh, vi ser dem i auditorium. Ja! Det är när Rebecca sätter eld på någonting i... Oh god, jag måste läsa om den här boken. Det har gått allt för länge sedan jag läste den. Jag läste om den innan eld kom. Och eld kom fucking 2012. Det var... jag måste läsa om cirkeln innan filmen kommer, känner jag. Men... Vänta lite här nu. Om det är Rebecca som står här, betyder det att den som sitter jämte är Gustav? Det måste vara Gustav. I så fall är han jättegullig. Och även om han inte är blond, I approve. Han ser jättegullig ut. Jag hoppas att det är Gustav. Vänta. Var det där Max igen? Jag tror det var Max igen faktiskt. Vi går tillbaka. Okej, så nu har jag en faktisk bild på Max. Eller vad jag antar är Max i alla fall. För det såg ut som killen som var innan. Åh! Jag är så peppad på tvåan by the way. För jag vill ha Victor. Min babe. Det är två som fightas, jag vet inte riktigt vilka det är. Jag tror det ser ut att vara Ida och Vanessa, vilket jag inte riktigt fattar, men... Åh, Elias. Vänta. Det är för snabbt! Man får knappt se saken i en halv sekund! Vänta, är det här när Gustav, som inte är Gustav, kysser Minou? Jag tror det. Fest och någon kille som jag antar är Ville. Det var Max. Igen. Okej, men det allra sista vi ser innan det kommer den coola titelsekvensen är alltså Ida som jag antar blir övertagen av Matilda. Och man såg liksom hur hennes blev vit och det såg jättecoolt ut. Okej, den här videon blev basically bara jag som sitter och fangirlar. Men jag är så peppad på den här filmen, ni fattar inte. Jag bryr mig om den här serien så sjukt mycket. Det är liksom den absolut bästa svenska serien jag läst. Och liksom en av de bästa serierna jag läst överlag. Och filmen verkar verkligen som att den kommer bli jättebra. Den har liksom exakt samma vibe som boken. Och jag är bara så excited för den. Om ni inte har läst cirkeln än så rekommenderar jag definitivt att ni gör det. Det är en skitbra bok, en skitbra serie. Och liksom allt är så bra. Men ja, det här var min videoreaktion till cirkeln-trailern. Om ni gillar det ni ser så får ni gärna ge mig en thumbs up. Och ni får gärna gå in på Facebook och gilla cirkelfilmens Facebook-sida för fler updates om den uppkommande cirkelfilmen. Eller så kan ni gå och följa Mats och Sara på deras sociala medier. Jag lämnar länkar här nere. För Mats och Sara är fantastiska författare som förtjänar all kärlek i världen! Och som sagt, de har varit jättetrevliga de gångerna som jag träffat dem också. Gå och kasta kärlek på dem, så ses vi i min nästa video där jag antagligen kommer prata engelska igen. Hej då!